Ja, och jag har en ny vecka här. Och det är onsdag. Imorgon är det sista SM-loppet för år. Och Teamsprint står på programmet. Tyvärr har Alfred blivit trasslig. Men samtidigt ger det mig möjligheten att köra Teamsprint med Sveriges snällaste skidåkare Carl Hjalmarsson. Så vi ser fram emot att testa skidor. Det är de här två som vi tar med oss till imorgon. Och de här tränar på nu. Så, jag har inte varit färdigt. Och lämnar stadion för ett nedvarningsvarv. Det är fint. Känns okej ändå, tyckte jag. Men vi får se hur det blir imorgon. Han visar vanligt snabbt här. Starten går bakom russin, ja, lådan. Sen upp här. Vidare över krönet. Upp och vänder. En liten knöl här. Har kortat av banan faktiskt. I höstas, eller premiärtävlingarna, körde vi upp där också. Nu vänder vi här. Sen ner i grytan igen. Upp på andra sidan. Sen över knölen där. Runt kurvan. Och in och växla. Eller gå i mål. Så. Stänger jag torsdagen. Och så ses vi på stadion imorgon. Det är Teamsprint. Här blir det skidor. Ja, jag tror det. Jag var på väg till årets Teamsprint då. På SM. Carl började här med att ta fel skidor också på väg till start. Ja, det hade inte varit bra. Nej. Nu är det rätt i alla fall. Ja. Så nu... Ja, säger man, låt självplågeriet börja här. Nej, det här blir bra. Det här är ju den här form av... Det är tävlingintervall. Är det? Nej, ja. Alla ska köra 3x2,30. Så det... Här blir stenhårt. Solen skiner. Nej, man blir brun på kuppen. Och här kommer nästa hjälm från flygande. Hela hejaklacken. Hjalmarsson kommer här. Precis i tid. Nu ska vi se här, bara ut och lägga skidorna. Sen är roll out. Härligt! Härligt Ask! Bra jobbat! Ja, det här är också en form av återhämtning efter Teamsprint. Härligt Samuel! Härligt Samuel! Kom igen nu! Häng in nu! Kom igen nu! Härligt Ask! Bra jobbat! Kom igen! Härligt! Härligt killar! Härligt Pontus! Härligt BB! Kom igen! Kom igen Pontus! Jag är inne på sista semifinalen här. Karl-laget, alltså Sterns lag 1 då. Oj. Härligt Patrik! Kämpa på nu hela vägen in! Kom igen! Nej, dagens syrahopp, det fick jag på andra sträckan i alla fall.
Vad hade du lagt av för? Jag vet inte, jag vill inte veta. Tillräckligt sa man för att åka in till sjukan om det skulle vara så. Nej, det var stört. Hämta mig hyfsat på tredje sträckan i alla fall. Vansinnigt bra skidor. Det ska de ha. Här kommer en av våra reservstavar för övrigt. Nej, fint. Nej, men... vi fortsätter att njuta här. Vad säger du, Malin? Ja, jag njuter på rätt bra faktiskt. Kan inte klaga. Nej. Vad säger du, Samuel? Ja, det här är magi. Ja. Nästan lika bra som skido. Nästan, ja exakt. Bara nästan, inte riktigt. Ja, det är... Vi har en topp där. Helaxfjället är där bakom den knölen någonstans. Det här är också en typ av avåkning. Ja, nej. Vad gjorde du bort mig på supersprint? Dunde in där på en var det 12.50 och sånt och 100 meters grej. Jag också var med här, men... Jajamän, och hejarklackarna börjar på att göra sina stämma hörd här. Inte min grej, men det var kul att köra. Till och med Anders var imponerad. Det får man ta med sig. Nu ska vi åka av oss här en stund. Det är alldeles lagom. Vad säger ni, killar? Det är 10 minuter kvar till start här. Ja. Som vi sa förut, det blir inte... Det värsta som kan hända är att man får en fin fjälltur. Egentligen. Det är kul. Fjälltopploppet står på agendan. Det är väldigt mycket folk i alla möjliga åldrar här. Och vi ska åka 36 km på fjället. Det är ganska snart dags faktiskt. Så, ja, allt mycket mer att säga. Det här blir lite revansch för fembilen som jag aldrig åkte. Så, önskar mig lycka till. Så, tjena! Så hörs vi i mål sen. Ja, jag var tillbaka i stugan igen. Jag var vansinnigt trött. Jag var vansinnigt trött. Och tyvärr är det lite så också att förkylningen har tagit hårdare än vad jag hade... än vad jag hoppades på. Så maxkapaciteten finns inte där riktigt. Jag fick släppa upp för idag. Men det är fort utför i alla fall. Så det får vi vara nöjda med. Det blev en vansinnigt fin skidtur också. I det vädret som var. Och kul hade jag. Så, och det är väl huvudsaken någonstans också. Men. Hur ska vi njuta om och gött? Egentligen. Det är småstå för dagen här. Så långt så länge. Det var fjälltopphelgen över för det här året och ja, haft det vansinnigt bra. Helt extremt. Fått färg på fjället. Halvt rejsat ihjäl sig. Men varit väldigt kul, väldigt kul. Och huvudloppet för mig det gick nej, det gick inte bra alls faktiskt, men kände mig i alla fall stark och snabb och var inte helt borta i spurten faktiskt som brukar vara. Men det hjälper inte när man är långt efter från början.
Ja. Nej, men jag känner att den förkylning jag hade i som fick i Gällivare, den har ju nog fått mer utslag än vad jag kanske hoppades. Men så är det. Egentligen återstår bara ett race för i år, nästa helg. Då är mamma och pappa här också då, och så satsar vi på att avsluta säsongen med stil i Storhångna. Så vi säger så, tackar inblandade klubbkompisar för en suverän långhelg i Ramberget. Och så ses vi nästa vecka.